Hallå, det är Gunnar. Och välkommen tillbaka till Gunnars bilskola. Och min kompis Åke har sagt att hans kompis Albin har en bil vi kan låna. Så jag tänkte att vi kan gå och fråga om jag kan låna hans bil. Hallå där, är det du som är Albin? Ja. Kan jag få låna din bil du har där bakom? Ja. Hej då då. Vill du vara med på Gunnars bilskola? Ja, okej, vad bra. Kom, nu åker vi. Kolla på vägen nu när jag kör, så jag inte kör mot rött eller något. Oj, aj. Det här kommer Albin inte gilla. Albin? Ja? Jag tror jag kan ha tagit sönder din bil. Du vad? Jag tror jag kan ha tagit sönder din bil. Kan du förlåta mig? Nej. Oj, oj. Hej då Albin, nu går jag. Det här var allt för Gunnars bilskola. Hej då.